Jonathan. Vi har Tyresas tränare Tony Gustafsson med en sedelvall och Tony Levenstad. Vi börjar med Tony, som är onekligen en spännande match. Kopplat till Allsvenskan ikväll. Vilka är era styrkor? Om man ska börja med styrkorna så är det väl kanske att vi lyckas mobilisera kraft och tro på det vi gör trots en väldigt turbulent vecka. Vi hade ju haft Sempan i line, Johanna Frisk och Sara Thunebro borta in på den matchen. Det är ju fyra väldigt rutinerade och erfarna spelare som kanske kan bära upp ett lag lite mentalt i sån här match. Det är en väldigt tuff match borta mot Malmö. Men, så det är kanske det jag tycker är en styrka, att vi lyckas mobilisera kraft och tro på det vi gör när vi ser det som första match från start bland annat. Emilia kommer in och gör det bra. Sen är det väl Malta, men det går inte att komma ifrån det. De leder poängligan nu igen i damallsvenskan, banden i fjol. Och vi kanske har blivit lite bortskämda här i Sverige med hennes kvaliteter, kanske inte riktigt ser dem. Men idag när de krävs som allra mest, och då visar de allra bäst. Och det är kul som tränare, tacksam som tränare och spelare som Malta har skrivit fram och gör det lite extra. Så det är väl det som jag lyfter fram som de specifika styrkorna idag. Varför vinner ni inte ikväll? Vi möter Malmö som är sylvast offensivt. De har väldigt väldigt skickliga spelare. Malmö som spelar ett bra försvarsspel, kompakt och aggressivt försvarsspel. De får också utdelning på det i samband med 2-2 målet när de pressar och vinner tillbaka bollen och ställer om. Också för att de har världsklass spelare som kan göra individuella saker i form av mittar. Det handlar mer om Malmös kvaliteter än våra brister att vinna till med och seger. Marta, hej, välkommen. Två mål i första halvlek på ungefär lika många chanser. Vad gör er så effektiva? Tack. Ja, om man har chans att göra mål i match, det är klart måste man sätta in. Vi fick några chanser på första halvlek och det var positivt. Sen andra halvlek fick vi inte så mycket, eller fick några, men inte var så mycket bra som första. Så vi måste tänka på det. För att om vi hade satt in 90% av våra chans, då kanske vi hade 3 poäng på bagage till helg. Caroline, vad tycker du att ni kan förbättra ert spel? Alltså jag tycker vi slarvar väl lite mer än vanligt i vårt anfallsspel, i passningsspelet. Jag tycker Elleby gör en bra match för att vi får inte så mycket ytor och ligger tajt på oss. Vi visste om detta att så fort vi ställer upp på felvänd så kommer de försöka vinna tillbaka sen. Och vi gör det ett par gånger idag, tycker jag, och det straffar sig. Vi kommer liksom inte låsa den första pressen. Så det är väl det i så fall att vi måste... Jag tycker vi har gjort det i andra matcher, men jag tycker inte vi gör det idag. Vi utnyttjar inte det som kanske vi borde ha gjort. Och det kommer att bli första pressen. Jonas, som väntat en tuff match. En mycket kritisk match. Vad hade ni för taktik? Vi fyllde att det skulle bli en fysisk match. Vi ville att vi skulle ha ett väldigt tajt och kompakt lag. Det finns ju 2 sätt att göra det. För antingen så går man upp och pressar väldigt högt eller så faller man ner och pressar väldigt lågt. Vi valde det senare. Men lyckades få in aggressivitet innan vi satte press från låga positioner. Det avgörande blir när man möter ett lag som Tyresö, för de är så duktiga på att hålla i bollen. Det blir att hitta momenten när man kan sätta hög press när de inte är organiserade så vi kan kliva upp med laget. Bland annat 2-5-målet är ett resultat av att vi gör det på ett förtjänstfullt sätt. Så det var en jättestor nyckel. Andra nyckeln var omställningsspelet och djupledsspelet runt om backlinjen. Det lyckas vi i stora delar väldigt bra med också. Har mycket löpvilja in, duktiga på att springa och belasta runt deras ytterback och mittback. Underläget 2-0. Det finns lättare saker än att vinna fotbollsmatcher därifrån. Jag tycker det är jäkligt starkt att vi kommer tillbaka till 2-2. Och totalt sett så är det klart att jag skulle vilja ta 3 poäng, det sa jag innan matchen också. Det var det vi gick på. Vi går på under matchen. Vi spelar 3 matcher nu
8 dagar. Då ser man kanske lite grann i slutet att det går till att se lite fräschare som bara spelar sin andra match. Men totalt sett sett i chanser och situationer i straffområdet tycker jag vi borde ha vunnit. Det är två bra lag. Några öppna frågor till panelen. Vi är inne i